Sigut 3,19 en tangent dras till kurvan. Y är lika med x upphöjt till 2 subtraherar med 5x plus 4 i x-kurvan. Y är lika med x upphöjt till 2 subtraherar med 5x och där med 4. Här är punkten där x är lika med 4. Så x är lika med 4. Bestäm tangeringspunktens y-koordinat, tangentens k-värde, tangentens ekvation. Okej? Okay? Ska vi titta. Kan börja med y först nu då. Y är lika med. X är 4, så 4 upphöjt till 2, så tar jag 5 multiplicerar med 4, addera med 4. Så 16, så tar jag med 20, addera med 4. Vad blir det? Det blir 0. Så har vi egentligen punkten 4 och 0. Egentligen. Nu ska vi titta på b. Vad säger b till oss? Tangentens k-värde. Så vi måste ha y'. Så har vi 2x. Här använder jag subtraherar med 5. Så när y' är 4. Så får vi 2 multiplicerar med 4. Subtraherar med 5. Är lika med 3. Så k-värde på den är 3. C. C. Vi har punkten 0 och 4 och 0 som sagt. Så har vi y är lika med kx plus m. Vi ska leta efter ekvationen då. Tangentens ekvation är k är 3. X är 4. Och y är 0. Y är lika med 3 multiplicerar med 4 och där med m. Så tar jag både med 12 och 12. Så blir det m är lika med negativ 12. Så har vi y är lika med 3x. Så tar jag med